Nu följer Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Hejsan, hejsan allesammans, varmt och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen. Idag med nummer 192 och rubriken Sverige förödmjukat. Maria Selander heter jag, min vän och kollega heter Ingrid Karlqvist. Hallå allesammans. Ja, vem är det som förödmjukar Sverige? Ja, det tror jag nog att de som tittar och lyssnar på oss är ganska överens om att det är ju president Erdogan från Turkiet som förödmjukar Sverige, men vår regering låter honom göra det. Ja, och hänger på. Det är något alldeles fruktansvärt. Vi ska prata mycket om det idag. Ja, vad ska vi mer prata om då? Ja, vi ska prata om den fruktansvärda våldsvågen som framförallt drabbat Stockholm på sistone. Det är något alldeles förfärligt, Ingrid, som händer. Det är det. Och vi ska visa ett litet klipp med Kristersson som var i morgonstudion i morse. Och så ska vi komma med ett litet förslag på vad ni kan göra för att hjälpa till. Vi säger också heja Jimmy, vi blev varse ett utspel från Jimmy Åkesson precis innan vi började spela in här idag som gladde oss mycket. Absolut, därför att han säger det vi kommer att säga alldeles strax, att det är ytterst farligt för vår demokrati och vår yttrandefrihet att statsministern och utrikesministern kryper för islamister. Så är det. Idag är det måndag den 23 januari i nådens år 2023, Ingrid. Och vi har faktiskt lite, ett litet kommersiellt budskap att bjuda på idag. Det är ju Aronia-butiken såklart. De har en jäkla massa bra erbjudanden och vi tänkte börja med att titta på min lilla reklamfilm för vattenfiltren. Det svenska kommunala vattnet har försämrats på sistone. Flera rapporter har kommit om föroreningar. Bland annat har Läkartidningen rapporterat att det finns oroväckande mycket läkemedelsrester i vattnet. Vattenfiltret InstaPure har ett patenterat filter som bland annat innehåller aktivt kol. Det filtrerar effektivt bly, klor, mikroorganismer, bekämpningsmedel, sediment, tungmetaller, läkemedelsrester och många andra gifter. Filtret är lätt att montera och lätt att använda. Vrid på spärren för filtrerat vatten och vrid tillbaka när du till exempel ska diska eller tvätta händerna. Så tveka inte, köp ditt InstaPure-filter idag på aroniabutiken.se. Ja, det här är faktiskt viktigare än någonsin. Det har varit flera skandaler har jag sett på hört på radion med folk som har blivit sjuka av sitt dricksvatten. Så att ni kan inte gå omkring och tro att Sverige är det trygga och ombonade land som det var en gång i tiden. Utan här gäller det att skaffa sig ett vattenfilter. Och då ska vi säga att den här gången finns det ingen rabattkod, men de har ju sänkt priserna på bland annat vattenfilter, patroner, sådana som man får byta med 3-4 månaders mellanrum. Sådär. Och Aronia. Och då är det ju det att Aronia-juicen finns ju på flaska, på påse och bag-in-box. Och priset blir lägre till exempel om man beställer 2 påsar. Och sen är det också rea på vissa liksom glasflaskor. Det kommer ni att se när ni går in på hemsidan. Och
Ja, nej men det är väl det helt enkelt. Att det är aronia juice som ni ska dricka för att få i er en massa antioxidanter och hålla er friska. Och så är det då vattenfiltret som är jätteviktigt. Ja. Absolut, gå in på aroniabutiken.se och kolla in deras fantastiska produkter och beställ idag. Då, Ingrid, ska vi ta en liten sväng kring en konferens som du var på i helgen. Berätta, vad var det det handlade om? Jo, det var ju läkaruppropet som hade fått till Stockholm de absolut bästa namnen i världen när det gäller vaccinkritik eller sprutkritik. Det var Robert Malone, det var Ryan Cole, patologen, och det var den här brittiske hjärtläkaren Asim Malhotra som var hos Tucker Carlson häromdagen. Och det är jätteintressant för att han började ju som sprut, han tyckte det var jättebra att de här sprutorna hade kommit. Och han tog själv två stycken. Men när hans pappa dog efter den tredje sprutan, som också hade varit hjärtläkare, då började han liksom, hans pappa var supervältränad och så plötsligt så bara föll han ihop och man kunde inte rädda hans liv. Och då började han sätta sig in i vad det egentligen var. Och nu åker han världen runt för att berätta hur farliga de här sprutorna var. Och alltså man kan säga att nästan samtliga talare krävde att vi måste sluta med sprutorna nu. Och de tog upp de här siffrorna som vi har berättat om, att man slopade någon, vad var det, svininfluensavaccin på 70-talet när det var en på 100 000 som fick svåra biverkningar. Och man stoppade ett rotavaccin på 90-talet när det var en på 10 000. Nu är det en på 800 som får svåra biverkningar. Och det bara rullar på. Mm. Och, men tror du Maria, då var väl ändå SVT och TV4 och Aftonbladet Expressen och DN och Svenska Dagbladet, alla var väl där för att få göra intervjuer med dessa fantastiska världsnamn. Det är verkligen roligt. Ja. Nej, klart, det var väl några få altmedier gissar jag, du och kanske någon till eller? Ja, Katarina var där, Katarina Janouch och Jesper från Sweb TV och Anita Båt också från Sweb TV, det var de jag såg. Men du måste berätta, jag måste förlåt att jag avbryter dig, men hur var stämningen då liksom på konferensen tycker du? Du såg alla de här fantastiska föredragen och du var mest imponerad av Robert Malone förstod jag, och hans genomgång. Du tyckte även Ryan Cole höll ett jätteroligt framträdande där han nästan stod uppade med vikingahjälm och hela kitet. En vikingahjälm iklädd folie. Nu hade inte vikingarna hjälmar som med horn, men i alla fall. Det är många som tror det. Ja. Så han liksom drev med bilden av sig själv som att han är folie här. Han är en av världens främsta patologer och har undersökt fler döda kroppar än någon annan nu levande människa skulle jag gissa. Och har ett stort laboratorium med många anställda. Det var helt fantastiskt. Jo, stämningen var mycket, mycket bra. Vi var ju mer än 1000 personer i en gigantisk lokal. Och det var stående... Det var i läkaruppropets regi, va? Alltså läkaruppropet, svenska. Som ju har startat av Nils Littorin från Malmö och Sven Roman och en kille till, tror jag. Men det konstiga var att Nils Littorin var inte där. Han kanske var... Han kanske blev sjuk eller någonting. Ja, någonting. För att det var ju lite konstigt. Men Sven Roman var där och Sture Blomberg som ju har varit med i Sweb TV många gånger. Är Blomberg eller Blomgren? Att jag aldrig kan komma ihåg det heller. Jag vill säga Blomberg, men vi ska kolla på ett... Förlåt Sture om vi säger fel. Att vi är freudianska av någon anledning när det gäller ditt namn. Nej, men jag tänker så här, vi kollar på det här lilla filmklippet som Robert Malone visade hela den här trailern, om jag förstår det hela rätt. Ja, det gjorde han. Och jag ska säga att han pratade om femte generationens krigföring. Och det är vi mitt uppe i. Och det handlar om det här med psyops och propaganda och hur de får vanliga människor att det liksom bildas grupper som hatar varandra. Och det är ju enligt det gamla divide and conquer. Vad heter det på svenska nu? Söndra och härska. Just det. Ja. Alltså,
Och när han visar den här filmen som är med Mickey Willis som gjorde Plandemics-filmerna bland annat. Så alltså, det tog mig så hårt för att det är så sant det han säger. Så vi tittar på det. Det gör vi. I've been a human rights activist for almost 20 years. As a documentary filmmaker, I've been on the front lines of many of our nation's biggest scandals and protests. From that perspective, I've been an eyewitness to the rise and fall of numerous people-powered movements. Nearly every organized resistance I've been a part of has ended just inches from victory for the same critical mistake. Infighting, when members of the same group turned against each other. It often begins with whispers about the most prominent spokespeople of the cause. These rumors typically sound like, I hear John is controlled opposition. Or, some people are saying Jane is compromised. While the use of infiltrators and agitators is a very real thing, I've yet to experience one scenario where such a label was accurately applied. And suspiciously, these labels are always branded on the people who are making the most progress. With the degradation of their reputation goes their contribution to your life. Prior to social media, people actually sat down to dialogue through their differences. Today, without solid evidence or sufficient inquiry, we go directly to our keyboards to vent our suspicions. Even after the rumor is proven false or simply fades away, some level of doubt and division always remains. This is all by design. Part of what allowed so many people to walk away from Assange was some of the Me Too allegations mm-hmm. that had surfaced and that were ultimately discredited, stuck in people's minds. The voices of propaganda are masterful at this game. They knowingly run a false story, then retract it, knowing the lie will reach millions, but very few will see the correction. Amy Coney Barrett's religious faith is being called into question again. She belongs to this People of Praise group, which the Southern Poverty Law Center has labeled them a hate group. When I stated that People of Praise had been deemed a hate group, I just got them mixed up with another group. I conflated them. Ah, okay. That happens, you know, it's easy to do. In the words of former CIA director William Casey, we'll know that our disinformation program is complete when everything the American public believes is false. The planting of divisive rumors is one of the most common tactics used in psychological warfare. As the lies bloom, like worker bees, well-intended citizens pollinate the masses with poisonous disinformation. What the gossiping bees fail to realize is that they themselves are doing the work of controlled opposition. They are literally, unwittingly, working on behalf of the very forces they believe they are resisting. Again, all of this is by design. While we've all been distracted by the latest trends and tragedies, everything that has influence on our behavior has been infiltrated by an agenda to control our thoughts. Whether their goal is to make us purchase a product, vote for a political party, or submit to experimental inoculations, there are forces at work who understand the functionalities of your mind far better than you do. Their goal is total control. But because they are the few and we are the many, they can only achieve total control through the age-old tactic of divide and conquer. You're either with them or with us. Never before have we been so divided. Divided by politics, religion, nation, state, race, class, gender, and now, vaccine status. Ja, det finns mycket, mycket att kommentera här i det här klippet. Men jag vill bara först säga att Sture Blomberg heter just precis så. Sture Blomberg och ingenting annat. Så vi var rätt på det. Ja, vad skönt. Det första som slår mig, Ingrid, det är det här som du sa inledningsvis, söndra och härska, den gamla taktiken. Och han är ju väl inne på det också, att de här människorna som håller på med detta, de är mycket, mycket bättre på att förstå hur din hjärna fungerar än vad du är. Ja. Det ska man ha med sig. Och det är så äckligt att se det här klippet från The View. Ja. När hon, den här paddan, vad hon nu heter, jag vill inte ens komma ihåg vad hon heter. När hon sitter och påstår att högsta domstolsdomaren Amy Coney Barrett tillhör en typ terrorstämplad religiös sekt. Mm. Och dagen efter så säger hon bara typ, ja, och oj, hoppsan, nej, det var visst inte dom, utan det var någon annan. Men man kan alltid säga fel. Och precis som han säger, hur många ser det, ja, att hon rättar sig? Nej, visst. Och jag menar, de där stora nyheterna som de medvetet säger, det är ju det han säger också. Nu kanske inte just hon gjorde det där, för att, men det kan hon mycket väl ha gjort. Med vetskapen om att hon dagen därpå skulle säga, åh, jag blandade ihop två grupper, och så säger Whoopi Goldberg, ja, det är så lätt att göra.
Alltså de tar inte det på allvar överhuvudtaget. Och det är därför jag tror att hon visste att det var fel. Och det är det ni ska ta till er. Att den propaganda som ni utsätts för, den är medvetet felaktig och lögnaktig. Och sen så kanske de rättar till någon liten bit, men det blir aldrig några stora tidningsrubriker på. Och det viktigaste som man säger sen, jag tycker ni ska se hela, den är 7 minuter lång, för då kommer han med ett viktigt positivt budskap, och det är nämligen att vi, folket, vi kan vinna hur lätt som helst, för vi är så många. Men då gäller det att inte starta såna här interna bråk och liksom påstå att den personen där, han är säkert kontrollerad opposition, och titta vad han har på sitt CV, han har minsann en gång blivit dömd för misshandel och hon har gjort det och det. Sluta, sluta! Vi måste rädda Sverige, vi måste rädda västvärlden. Och då måste vi arbeta tillsammans. Och han säger också det, du kan stå sida vid sida med människor vars åsikter du avskyr. Men det här handlar om vem som ska ha makten. Är det folket eller är det de här människorna som behandlar oss så fruktansvärt illa? Och det var ju det som var så häftigt med den här, när vi hade den här frihetsmarschen i Stockholm förra vintern. När det var så väldigt många människor. Ingen brydde sig om att du kanske stod granne med en kommunist eller någonting. Det är så vi måste göra, för det är då vi kan få dem att skaka. Det sa vi ju redan då, Ingrid. Vi spekulerade i det. Det var liksom en spaning som vi hade, att kan det vara så att de tog sig lite vatten över huvudet med sprutorna och med covid-hanteringen? Därför att slutresultatet, vi är på väg mot, alltså människor fann varandra över politiska gränser. Över liksom rasgränser, män och kvinnor och så vidare. Det var ju jätte, precis som du sa, vi såg ju det på den här frihetsdemonstrationen, att det var ju alla möjliga människor. Alltifrån så här drick örtte människor och du vet, till liksom rätt så hårdföra högermänniskor till, och det som förenade, det var liksom skepsis mot covid-hanteringen och sprutorna och allt det här. Skulle det kunna bli, var det någon som sa något på konferensen om det, att det kanske liksom i själva verket är en, vad heter det, blessing in disguise, vad säger man? Jag vet inte om det finns något uttryck på svenska för det. En välsignelse låter väldigt konstigt på svenska, men jag tror ni fattar vad jag menar. Att de gick lite för, det var ju en testballong, det är vi ju nog alla ganska överens om. Hur långt kunde de gå, och de kanske inte lyckades tråkiga, så bra som de jag tror inte att det var någon som sa det. Det var ingen som drog precis den. Nu lyssnar jag inte på allt, ska jag säga, och ni kommer att förstå varför sen. Men jag tror så här, att det som fortfarande till viss del räddar kvar det narrativet, eller vad de gjorde var att de drog in folk i en ny sån här psyop, nämligen Ukraina-kriget. När folk hade börjat förstå att det här med sprutna, det var verkligen inte bra, som de höll på och som de tvingade folk och sådär, så kommer nu ska vi tro på precis de här människorna som lurade oss med sprutorna, och vi ska tro att Putin är den mest blodtörstiga Hitler-typen som någonsin har levat. Och det är lite tråkigt, tycker jag, att alltså, människor som förstod sprutgrejen är liksom helt med på det här programmet. Märkligt nog, en del sådana här sprutfans, det är en person jag tänker på speciellt på Twitter, som nog lyssnar på oss nu, tror jag, som är väldigt älskar sprutor, har tagit 7 stycken typ och propagerar väldigt mycket för dem, och han är ju totalt vaken vad det gäller den här Ukraina-konflikten. Så det är intressant hur det kan falla sig. Ja, visst är det märkligt. Men du, det viktiga här är ju att liksom skänka lite hopp och understryka att hitta saker som förenar er istället för att, och det är också en sån grej som du och jag har harpat mycket om, att det är helt medvetet det här med identitetspolitiken, att de vill alltså splittra så mycket som möjligt. Till och med om man har liksom, har man samma politiska åsikter, så är det, då är det män och kvinnor, då är det gay, straight, då är det hudfärg och annat de kan hitta. Skit i det, så länge folk är vettiga, förnuftiga demokrater, så vem bryr sig?
Nej, men precis. Och nu, alltså, det gick ju en skarp skiljelinje mellan de vaxade och de ovaxade. Där de vaxade liksom skydde de ovaxade som pesten. Nu är motsatsen på väg att komma, nämligen allt det här pratet om shedding. Alltså att vi ovaxade kan må dåligt om vi befinner oss för nära vaxade personer. Och de fick frågan, någon panel då, så var det någon som liksom ville fråga detta, tror ni, är det farligt? Och då sa de att ja, alltså det finns i och för sig, fenomenet shedding existerar, det vet man från tidigare vacciner, men det viktigaste nu är att vi håller ihop, att vi öppnar vår famn för alla dessa människor som lurades eller liksom trugades in i det och inte betraktar dem som spetiska. Vi ska inte göra mot dem vad de gjorde mot oss. Absolut. Jag har hört snabbt bara angående shedding att jag tror det var Brett Weinstein som sa att det är inte möjligt vad det gäller den här mRNA-tekniken eftersom shedding bara funkar om det är traditionella vacciner där man sprutar in avdödat virus. Är du med? Ja, så därför ja. Är inte den principen riktigt tillämplig i det här fallet. Men jag vet inte. Ja. Vi låter det vara osäkert. Vi ska inte mobba någon i alla fall. Bara för att det finns idioter som har mobbat oss. Mm. Vi måste hasta vidare till det galna våldet i Stockholm. Och ja, hur många sprängningar och skjutningar är vi uppe i nu då, Ingrid? Ja, alltså de har publicerat en lista här på SVT. De har hållit koll på denna ända sedan. Det började ju då i den 25 december när den här Dumle sköts ihjäl i Rinkeby. Mm. Och sen var det explosion efter det och sen var... Alltså det är en jättelång lista. 25 december, 27 december, 28 december, 31 december, 2 januari, 4 januari, 5 januari... 10 januari, 12 januari, 14 januari, 16 januari, 17 januari, 18 januari, 19 januari, 20 januari, 21 januari. Två saker. En skjuts till döds i Huvudstad centrum i Solna och så var det en skottlossning i Dalen i södra Stockholm. Det är något fullständigt sinnessjukt. Mm. Och så de här då bomberna ju som har också briserat lite här och där, bland annat på Södermalm, vilket en del tyckte var jätteroligt därför att det kan de ha. Och jag kan förstå att man känner så, men samtidigt så är väl jag inne på liksom att alltså kan det väcka någon utan att skada någon så är det väl på sätt och vis bra, men jag kan aldrig känna glädje över att människor skräms och hamnar i fara och jag finner ingen njutning och säga vi hade rätt. Nej, absolut inte. Och det är ju också det att det kommer ju så nära oss när det sprängs på Östermalm var det ju för 2 år sedan eller någonting och nu Södermalm. Och det kan vara taskigt att säga så, men det bor väldigt många fler svenskar på de platserna än det gör i Fittja och Alby och Dalen och vad det nu är för någonting. Och det är alltså helt oskyldiga människor som kommer i vägen. Och det är ju det är ju så tokigt nu så att inte ens Morgan Johansson kan väl... Ja, hade han varit kvar så hade han ju sagt att vi ska knycka gängen! Säkert, men han har fullt upp med att hålla rätt på sin påse på arbetande flickvän som tydligen gör olagliga slagningar i deras datasystem. Just det kom en artikel i Expressen där det stod att den här kvinnan nu som ska åtalas en Säpo-anställd för att hon hade gjort en slagning åt en före detta pojkvän. Och hon är numera närstående till en mycket känd politiker. Och vi vet ju att Morgan Johansson gifte sig med en Säpo-kvinna bara för några veckor sedan. Så vi kan väl dra den slutsatsen att det nog är henne det handlar om. Ja. Men tillbaka till då the task at hand. Jag kan tillägga att det nu när du ändå nämner Morgan Johansson så inser jag hur skönt det är att höra tala som honom så lite som man gör nu för tiden. Han har liksom bara försvunnit ut i periferin och det är väldigt vilsamt och skönt. Ska vi ta fågelkvitter först eller ska vi titta på Tuffe Uffe i morgonstudion först? Vi tittar på Kristersson. Mm.
Har polisen kontroll? Är det din bild? Ja, de har kontroll i bemärkelsen att de vet ju vad som händer och de griper människor och så. Sen har vi ju lärt oss under lång tid att fälla människor är otroligt svårt. Inte minst när många människor vägrar berätta vad som har hänt efteråt. Så att, jag tror att den här förstärkningen visar också att de tar också det här på otroligt stort allvar. Sen är ju problemet att man då flyttar poliser från andra ställen, då blir det ju andra delar av landet som också har mycket våld som blir av med poliser. Så att det är en väldigt dålig situation där. Du är inne på uppklaringen där. Mm. Ett problem som har kopplats då till gängbrotten är uppklaringsstatistiken. Mm. Sverige hade över 60 dödsskjutningar under fjolåret. Mm. En uppklaringsprocent på cirka 20%. Mm. Behöver regeringen ställa hårdare krav på polisen att klara upp fler brott? Ja, om det vore så enkelt att man kunde säga till polisen att klara upp fler brott. Jag tvivlar inte ett ögonblick på att polisen gör precis allt de kan med de verktyg de har. Men det är ju väl känt att vi behöver fler verktyg. Det är därför vi gör de här sakerna också nu med anonyma vittnen till exempel som gör att fler kan våga prata med polisen eller med domstolar. Man ska kunna avlyssna proaktivt, det vill säga kunna veta vad som händer innan det händer, visitationszoner. Det är ju ganska långtgående insatser vi nu gör som man kan kritisera för att man kan tycka till exempel att det bryter mot integritetsregler. Man måste liksom, det är avvägningar som vi måste göra. Jag tycker vi har kommit nu så långt i den här utvecklingen att vi måste göra även saker och ting som vi inte gjorde tidigare i Sverige. Det här är som någon sa häromdagen, det här är vår tids inhemska terrorister. Då måste man möta dem, tycker jag, som om de vore terrorister som vi har sett i tidigare historien. Mm. Inhemska terrorister, säger Ulf Kristersson, och det har han ju förbaskat rätt i. Det är precis vad det handlar om. Exakt. Och då får man anpassa. Jag vet att Moderaterna har en skum tendens att de verkar vara väldigt för det här med övervakning, och det är någonting hos mig som tar emot där lite grann. Men å andra sidan, när vi nu i Sverige i princip står på randen till ett inbördeskrig, då får man helt enkelt laga efter läge. Ja, det måste man. Och när de sen kommer att förstå att det inte finns ett annat sätt att verkligen få tillbaka det gamla Sverige, att det finns inget annat sätt än återvandring i stor skala, massåtervandring. För alltså, det är jättebra det de ska göra nu med visitationszoner, det är sådana danska grejer. Och det är bra, och det skulle ge polisen helt andra verktyg, och de skulle därmed, och framförallt avlyssning, att man får avlyssna innan man känner till något brott. Så. Det är självklarheter. Jo, och då så frågade jag frågorna, jaha, men vad kan de göra någonting med poliserna och så? Och då sa frågorna att de tycker synd om alla poliser ute på fältet som sliter häcken av sig medan ledningen bara pratar runt problemet. Alltså polisledningen säger ju ständigt igen, vi kan inte ens lösa detta, socialtjänsten, fritidsgårdar, du vet allt om hela tiden. Och det är det som är problemet med polisledningen. Men, säger fåglarna, detta är inte enbart ett polisproblem. Det är ett systemproblem. Och vi måste nu få politikerna att vakna på riktigt. Kristersson säger ju att han förstår det här. Och jag hoppas att han genomför detta. Men, och det här ni kommer in, kära tittare och lyssnare. För fåglarna har ett fantastiskt bra förslag. Att ni alla, vi alla, skriver till en eller flera riksdagsledamöter. Leta upp dem. Det ligger länk här. Och så väljer ni parti. Och nu kommer ni, de flesta, att vilja skriva till SD. Men det behöver ni egentligen inte göra. Därför att de vet redan detta. De är det enda parti som verkligen fattar. Men skriv till Moderaterna, till Liberalerna, till Kristdemokraterna. Ja, men var respektfulla. Kom ihåg detta nu. Uttrycker som folk. Liksom. Ja. Bara för att man sitter framför en dator och inte ser människan i fråga, så ska vi komma ihåg att det här är människor. Och, ja. Det ska ju absolut inte vara. Hör du din dumme... Nej, inte så. Utan håll en gärna bra ton. Ärade riksdagsledamot. Mm. Jag skriver till dig för att förklara hur min vardag har påverkats. Hur fullständigt livrädd jag är. Jag är livrädd för mina barn, mina barnbarn, mina gamla föräldrar. Mm. Och ni måste förstå vidden av det här. Och jag tror att det här är faktiskt jättebra, för jag tror det är ganska sällan riksdagsledamöter får den typen av mejl. Ja, det tror jag. Eller det vet jag ju inte, men jag kan misstänka det.
alltså som just handlar om specifika sakfrågor. Och vad gör ni och hur tänker du? Och jag kan tänka mig att de får ganska mycket sånt, det som populärt kallas hat och hot. Alltså att folk är väldigt frustrerade och skriver att du är en idiot och sånt. Jag inbillar mig det, att de får rätt mycket sånt. Och det är ju inte särskilt konstruktivt alls. Nej, verkligen inte. För det ni vill med detta, det vi vill att vi ska vilja med detta, det är att faktiskt nå fram till dem. Att vara respektfulla, skriva med högt ärende riksdagsledamot, det är väl jättetrevligt. Och sen förklara, berätta om er egen situation. Skriv inte, varför gör ni aldrig någonting? Utan jag skriver till dig för att du är min riksdagsledamot. Du kommer från samma stad som jag och så. Och jag vill berätta för dig varför ni verkligen måste göra allt ni kan. Sverige håller på att gå under. Precis, ta gärna personliga exempel. Att nu för tiden går jag aldrig utomhus efter klockan 7 på kvällen och sådana grejer. Jag kan tänka mig ibland, Ingrid, när jag är inte ute och ränner på kvällar särskilt ofta, men när det är mörkt ute. Så känns det skumt att vara ute, och nu bor jag i en liten pyttestad som Trelleborg som ändå är rätt trygg, alltså sådär rent allmänt, men ja, det är någonting som helt har skiftat. Det känns konstigt att vara ute efter mörkrets inbrott helt enkelt, tycker jag. Ja, framför allt därför att det är så få andra svenskar ute. Därför att de flesta svenskar har slutat att gå ut på kvällspromenader därför att det är obehagligt. Och då blir det de här araberna som drar omkring i stora gäng. Och det är klart som tusan man är rädd för dem. Ja, det är för bedrövligt. Men som sagt, skicka vänliga mejl, men allvarsamma till era riksdagsledamöter. Och berätta gärna för oss. Ja, ni kan gärna skicka mejl till oss också, alltså skicka kopior till oss. Absolut, gör gärna det om ni vill. Tiden går ju så fort när man har roligt, Ingrid, och nu är vi ju redan framme vid vårt huvudblock Sverige förödmjukat, och det är ju ett massivt block, så att redan innan Rasmus Paludan höll sin koranmanifestation, eller vad vi ska kalla det, i lördags, så var ju Turkiet ute och gläfste att Sverige, och mer eller mindre krävde att Sverige, svenska myndigheter, skulle stoppa detta. Regeringen skulle gripa in, det här måste få ett slut, pratade man om, och det är ju som vanligt då, liksom i sådana här mer totalitära länder, så förstår man inte att det är inte så det fungerar i ett demokratiskt land som Sverige. Även om Ulf Kristersson skulle vilja gripa in, så får han inte göra det, för vi har inte ministerstyre i Sverige. Nej, precis. Och vi har en grundlag där just yttrandefriheten och demonstrationsfriheten är mycket starkt skyddad. Och för oss är ju detta, jag tror att de flesta västerlänningar, Det är därför man hör även västerlänningar säga, jo, det är bra med yttrandefrihet, men man behöver ju inte kränka andra människor. Nej, det är för att ni är så marinerade i att vi har detta. Och så har det alltid varit och så kommer det alltid att vara. Ni har slutat att förstå hur viktig yttrandefriheten är. Utan den så har vi ingen demokrati överhuvudtaget, för då kan de ta ifrån oss vad som helst och vi kan inte protestera, för vi får inte yttra oss. Därför är en total yttrandefrihet, jag tycker till och med att man ska ta bort hets mot folkgrupplagen, för den är ett alldeles för kraftfullt ingrepp i yttrandefriheten. Jag är helt med dig, och det är ju det också, man behöver inte kränka folk. Nej, det är klart att det behöver, men det är ju inte de okontroversiella åsikterna som behöver skyddas. Nej. Det är ju just det, och det går liksom inte att säga, jag har lagt en länk här i vårt manus till Galileo Galilei, som ju dristade sig att försöka liksom förespråka den så kallat heliocentriska världsbilden på 1500-1600-talet, var det väl någonting sånt. Och detta var ju, han levde 1564 till 1642. Det här var ju måttligt populärt hos katolska kyrkan, som menade att det var ren blasfemi. Det gick emot Bibeln,
Och så fick man inte säga. Och då, och man alltså liksom, det var ju det att Vatikanen menade ju att det var solen som snurrade runt jorden. Och så sa han att nja, för han hade ju redan börjat studera stjärnhimlen och var en av de första astronomerna som gjorde banbrytande upptäckter. Nej, det är faktiskt så att det är jorden som snurrar runt solen och det finns flera andra planeter, kanske han inte visste då, men i alla fall. Och han blev alltså dömd för detta, för att han hade kränkt kristendomen, för att om det var sant så fanns det andra saker i Bibeln som kanske inte var fullständigt sant. Ja, och nu, och då blev han dömd till husarrest eller vad var det? Ja, precis. Och vi ska inflika här att Galilei var ju kristen och menade på att nej, alltså det här är inte som jag ogiltigt förklarar Bibeln, jag bara menar att det finns ett annat sätt att tolka den än vad ni. Så att om man tar detta som exempel så kanske alla förstår varför blasfemilagar är en extremt dålig grej. Yeah. För då alltså, hade inte Galilei envisats, och det var ju andra också, han byggde ju sin forskning för övrigt på Copernicus och sådär va. Så hade vi antagligen fortfarande, kanske inte, men det kanske hade kommit senare, men det hade tagit betydligt längre tid innan vi fattade att jorden inte var centrum i universum med allt sånt där. Det är en väldigt viktig vetenskaplig upptäckt. Och då säger vän av ordning, men vad uppnår Rasmus genom att bränna en koran? Det kan ju inte leda till några viktiga vetenskapliga upptäckter. Nej, det kan inte. Men för det första så uppnår han ju det att han blottlägger den enorma skillnaden i inställning till yttrandefriheten mellan den västvärlden och den muslimska världen. Det i sig kan ha ett värde att blottlägga de skillnaderna. Och för det andra är det ju så, Ingrid, att man kan inte agera smakdomare över åsikter. Så i samma sekund som man börjar liksom mickla med det, att du får säga det men inte det, och så är man inne på ett slutande plan, och inte minst därför att de som har makten kan utnyttja det och säga nej, men vi har förbjudit detta i lag, man får inte säga så. Därför är enda alternativet att ha absolut yttrandefrihet, med de begränsningarna att man får inte mordhota folk och uppvigla till nu ska vi gå ut och slå ihjäl alla blondiner eller vad det nu kan vara. Nej, precis, det är de två grejerna. Men jag vill också säga det att det som gjorde, alltså 150 år senare så kom ju upplysningstiden. Och det var ju säkert väldigt påverkat av det här med Galilei, att man förstod att herregud, vi måste ju kunna, kyrkan ska inte kunna få bestämma vad vi ska forska kring och vad vi får prata om och så. Just så det. Vi gick igenom upplysning, och det var säkert ett stålbad för många på den tiden. Men dagens levande västerlänningar har ju liksom glömt bort detta, utan ja, men det är bara för att vi moderniserades och så. Nej, därför att titta på islam, de har aldrig haft någon upplysning. Det står i Koranen att solen går ner i en dyngpöl, så egentligen är det helt omöjligt att utföra någon forskning inom den islamiska världen, och det kommer som sagt inte många Nobelpristagare därifrån, och det beror på att de inte och ifrågasätta saker, vilket vi har fått i oss med modersmjölken, att det är jättebra att ifrågasätta saker. Framförallt auktoriteter som försöker bestämma över dig. Precis, och där som en liten lustig pandang så kan man ju säga att även inom den judiska folkgruppen så uppmuntras man att ifrågasätta allting, och det har renderat procentuellt, jag vet inte hur många Nobelpris. Och som du sa, att det finns ju ett lite lustigt talesätt att har du två judar i ett rum så finns det alltid tre åsikter. Och det är många produktiva grejer som kommer ur det sättet att tänka, och inte minst väldigt rolig komedi. Varför finns det så många roliga judiska komiker? Jo, det är därför att man ska vara respektlös och liksom driva med saker och Och det är viktigt. Och på den tiden innan vi blev så korrumperade av islam som vi har blivit, så förstod man att det här med att kränka människor, att skratta åt dem och driva med dem, det är fullständigt livsnödvändigt.
Ja, men vi ska kritisera våra politiker. Vi ska skratta åt dem om de är dumma och så. Och det är jätteviktigt. Så säg, snälla ni, om ni hör någon människa säga, jo, yttrandefrihet är bra, men man behöver ju inte kränka människor. Prata emot dem, argumentera och förklara just varför yttrandefriheten är viktigare än någonting annat. Mm. Ja, man kan inte dra en gräns där. Du har fullständig yttrandefrihet, men du får inte kränka någon. Vem ska bestämma vad som är en kränkning? Då har du problem nummer ett, liksom, som följs av 100 andra problem. Så man kan inte uttrycka sig så. Nej, det kan man inte. Men du, Ingrid, i lördag så var ju du som sagt var på den här läkaruppropets konferens, men du tog dig också tid att ta dig ut till Djurgården, är det va? Som Turkiets ambassad ligger. Det stämmer bra det. Vi tog oss dit, jag och Lina, som jag var hälsade på samtidigt som också var med på konferensen. Och så vi skolkade lite från konferensen under ett par timmar och tog oss ut till Djurgården. Och då var det först vill jag säga att när vi kom så var det stopp. Alltså du vet, bilen kunde inte köra fram. Och så var det något evenemang där. Det är folk som stod och spelade musik. Och så gick vi och tittade och så är det We Love Erdogan. Okej, ja, det var några Erdogan-fans som var där. Och så frågade vi liksom poliserna, ja, men vi vill ju till Rasmus Paludans. Ja, ni, det är här borta, men ni får gå runt så. Mycket bra avspärrat. Det fanns inte en möjlighet att de här två grupperna skulle ha kunnat höra eller se varandra eller komma i något handgemäng. Mycket bra. Sen när vi kom fram till platsen så hade de bara lite sådana här band, liksom polisband. Men så var det något litet sånt här kravallstaket precis runt Rasmus. Mycket poliser, de var superproffsiga. De hade stenansikten allihop, man såg att de hade full koll på allting. Men behövde inte ens ingripa mot de här skrikarna. Det var ju några turkar och någon arab som började gapa mot Rasmus. Vi ska se, ni kommer att se en av dem. Men Rasmus klarade ju det själv. Polisen behövde ju inte ingripa mot dem, för han brottade ju ner dem med ord. Man kunde se det, det var en väldigt lång livestream, för det tog en himla tid innan de fick upp ut Rasmus ur bilen och sådär. Och det var väl att polisen ville vara helt säker på att det med åtminstone en okulär besiktning, att det inte fanns några omedelbara hot och sådär. Men det märktes att polisen hade, jag är helt säker på, han hade fyra poliser som stod precis nära honom hela tiden. Och om någon hade försökt att springa mot honom så hade de legat på marken inom en mikrosekund. Det är jag helt säker på. Alltså. Så att, det var mycket snyggt organiserat. Ja. Ska vi kolla då på när Rasmus först medvetet provokativt, det ska erkännas, pratar om Mohammed och att han hade ett litet könsorgan och sådär. Han tar upp en plansch, en nidplansch där, här har ni Mu, och det var anledningen till att han var tvungen att gänga sig med Aisha, det var för att han hade så liten pille och sådär liksom. Alltså allt det här är ju medvetet provocerande naturligtvis, men det har sina poänger som vi ska se här, och sen ska vi också se när Rasmus tänder på själva koranen. Det här problemet Mohammed hade förklarar mycket om varför han blev en så elak person som mördade, rövade, våldtog och ljög för folk. Ja, det gjorde vikingar också. Så, eller hur? Det gjorde vikingar. Hade men det är lite whataboutism här. Nej, men lyssna. Alltså, det jag pratar om här. Lyssna, när man kritiserar Mohammed, den här pedofila våldtäktsjäveln, då är det alltid någon annan gjorde lika så. Nej, men lyssna. Kan man inte, om man gillar islam, säga som många muslimer säger? Nej, ja, han gjorde det, men han var perfekta människan ändå. Man, idiot. Man, det är det som islam säger. Om man vill vara muslim, då måste man tycka att den här personen är den mest perfekta människan som någonsin har levt och någonsin kommer att leva. Nej, och därför får jag instämma när berömda franska författaren Michel Houellebecq säger: alla religioner är lite dumma, men islam är ändå den dummaste.
Ja, men vad säger de om vikingar som tog på Valhalla och massa skit i staden? De gick ända till England och mådde en massa barn, civila människor och helt annat. Brittiska barn tänkte med det. Vad har du fått förklaring till det? Jag tänker så här. Jag tror inte att gängvåldtäkterna i Sverige och förnedringsvånen har den orsak att vikingarna åkte till England. Ja, men historien säger det. Jag tror inte det är en kausalitet där. Men historien säger det. Det får jag säga. Så därför är det inte så jag bekymrar mig så jättemycket om detta. Ja. Jag bekymrar mig mera om att jag hittar ingen i Sverige idag som säger jag tycker att det är vikingarna gjorde där de våldtog folk var jättebra. Jag känner inte en enda svensk som någonsin har sagt att de tycker det. Och vilket... jag känner jättemånga här i Sverige, jag får säga inte folk från Sverige, men jag känner jättemånga från länder där man inte spelar ishockey, som av någon anledning bor i Sverige, som tycker att Mohammed var den mest perfekta människan, även om vi vet att han våldtog nioåriga flickan Aisha. Så därför tycker jag inte att argumenten om vikingarna är särskilt relevant. Jag tycker åt andra hållet att det är relevant att tänka på att kanske är det så att om man är så olika från det som svenskarna tycker ska vara rätta livet, då kanske inte man ska bo i Sverige. Om man verkligen tycker att Mohammed var så bra, även om svenskar tycker att en pedofil, våldtäkt, man och mördare inte är så bra, då kanske det är bättre att bo någon annanstans. Det är väl en tanke. Om man tycker att om någon person ska komma någonstans för att elda sin egen bok, då ska man kasta stenar på polis och försöka mörda dem. Då kanske det vore bättre att bo någon annanstans. Och nu ska vi elda den dumma boken för att visa Erdogan att vi har yttrandefrihet i Sverige. Man får kritisera världens dummaste idé och man får faktiskt också elda sin egen bok. Stoppa islam, hela Sverige! Jag kan ju få det. Vi ska inte integreras, vi ska hem. Vi ska inte integreras, vi ska hem. Vi har varit här så länge och tagit alla våra pengar. Vi ska inte integreras, vi ska hem. Nu har jag sjungit också. Ja, nu fick ni höra Rasmus sjunga också. Jätteroligt. Nej, men alltså, han skulle ju aldrig släppas fram i svensk tv. Därför att han kan ju uttrycka sig. Han är mycket bildad och han är högt intelligent. Utan de tar ju bara med liksom det grövsta han säger. För att han ska framstå som en pajas som ingen behöver ta på allvar. Mm. Men det han... Men... Var det någon som skrek stoppa islam eller någonting sånt? Ja, det var någon kvinna som skrek det. Stoppa islam, rädda Sverige, skrek hon. Okay. Och ja, där var ju någon turk då, det fick vi inte se här, men det var någon turk som också skrek, förutom den här araben som jag hade alldeles bredvid mig, för att man såg inte mig i bilden då. Och den här turken, han sa... när Rasmus nämnde Erdogan. Han är fantastisk! Jaha, tycker du det? Jag älskar Erdogan! Ja, varför bor du då inte i Turkiet? Det har inte du att göra!
Nej, det är ingen bra idé. Och han är den enda som vågar uttrycka det så här extremt tydligt. Vi har fått in kulturer här som är helt väsensskilda för oss, från oss. Och de gör enormt stor skada. Inte minst att de vill ta yttrandefriheten ifrån oss. Därför är det en gudig behaglig gärning som Rasmus gör. Även om man kan tycka att det är då är synd om muslimerna. Fast jag gör inte det. Det är deras eget fel att de inte har fått lära sig att det är tillåtet att kritisera olika ideologier och religioner och allt vad det nu är. Så det är väl klart att det i någon mån, det är väl alltid tråkigt om någon blir ledsen. Men jag menar, om vi tar all politik, Ingrid, all politik gör ju per definition någon ledsen. Om nu Tidöpartierna, nu bildade de regering och regeringsunderlag, då blir alla rödgröna ledsna. Betyder det att Tidöpartierna inte borde ha bildat regering för att då blir de rödgröna ledsna? Eller? Ja. Alltså, så där kan man inte hålla på, va? Och det som händer då direkt efter det här, det är ju att Ulf Kristersson går ut och mer eller mindre ber om ursäkt. Vi läser bland annat i nyheter idag. Kristersson sågas efter ursäkten. Ska vi inte göra ankare till huvudstad direkt? På lördagen bad Ulf Kristersson om ursäkt till alla muslimer som blivit kränkta av Rasmus Paludans koranbränning utanför den turkiska ambassaden. Nu sågar statsministern och flera tyckare som menar att han springer om Turkiets ärenden. Och Swedish PM, den här statsministerns officiella Twitterkonto, skrev ju då i översättning: yttrandefrihet är en grundläggande del av demokratin, men det som är lagligt är inte nödvändigtvis lämpligt. Att bränna böcker som är heliga för många är en djupt respektlös handling. Jag vill uttrycka min sympati för alla muslimer som är kränkta av det som har hänt i Stockholm idag. Och då undrar jag så här, var det någon någonstans, Ingrid, som bad om ursäkt för Piss Christ eller Ecce Homo? Nej, för alla kristna inte. Som eventuellt kände sig sårade av det. Ja, nej. Nej, men alltså jag vet inte, jag slog mig här och tänkte att alltså, visst var det kristna som blev väldigt ledsna för just Ecce Homo och försökte stoppa den. Genom alltså väldigt fredliga demonstrationer. Det var ju inte så att de började kasta sten på någon. Det är ju deras rätt, Ingrid. Och jag vill understryka det att om muslimer blir ledsna och upprörda av detta, så har de all rätt att organisera en motdemonstration. Där de säger Paludan är en idiot och vi håller inte med och allt vad nu är, allt det. Det man inte har rätt att göra, det är det som hände i våras, koranupploppen. Mm. Precis. Men det är ju just det att alltså att någon skulle då liksom, att en massa muslimer, jag vet att det är så, men det är så bisarrt att de sitter där och känner sig djupt kränkta i sitt inre. Nu måste statsministern be mig om ursäkt för att en av era medborgare har bränt en kron. Alltså om någon hade kommit och sagt till mig, ja men varför är du kristen, Inge? Står det inte bara en massa trams? Jag tycker det bara står en massa trams i Bibeln och inget är sant. Och Jesus har inte funnits. Där hade jag sagt så här, låt oss diskutera detta. För jag kan rada upp en väldigt många bevis för att Jesus har levt och återuppstått. Därför att det finns ju sån forskning. Men det kan alltså inte muslimer tåla. De tål ju inte ens att man ifrågasätter att Mohammed är den perfekta människan. Hur kan den perfekta människan vara en människa som slaktade andra, som våldtog och mördade och gick gifte sig med 9-åringar. Eller 6 var hon väl när de gifte sig. 9 när äktenskapet fullbordades. Ja, men Kristersson fick ju, och det var ju även Tobias Billström var ute och yrade liksom om att åh, vad synd och sådär. Just det här att Kristersson hade också någon, nu, precis den här formuleringen, det som är lagligt är inte nödvändigtvis lämpligt. Vem ska bestämma det? Ska du bestämma det, Ulf Kristersson, vad som är lämpligt? Jag smakdomare, folkomröstningar. Ja. Nej, men de fick ju både Billström och Kristersson fick rätt tufft på pälsen från alla möjliga håll. Och en av de roligare tweetarna var ju som vanligt Örebropartiets Marcus Allard, som skrev: är detta alltså denna
regering som värnar vår självständighet. Hur långt ska vi behöva gå för att vara med i PIS-NATO? Ska vi inte göra Ankara till huvudstad direkt och införa bosättarnas sharia-lagar på en gång? Så kan vi skydda och försvara vår självständighet. Eller hur var det nu? Och det var väldigt många liksom, tweets i den andan. Och det var ju, tycker jag ändå, lite tröstrikt att säga att så många ändå fattar grejen här, varför detta är principiellt viktigt. Och till och med Ola Spännar, Ingrid, alltså Centerpartiets före detta, alltså grön liberal antirasist, före detta presstalesperson för Centerpartiet, skrev: ni måste lugna ner er nu, det här nervösa agerandet riskerar hela processen, läget kräver ett stabilt ledarskap, is i magen. Och det, hans främsta oro är väl då NATO-processen, antar jag. Han bryr sig inte så mycket om yttrandefriheten, men det är ändå intressant att notera att även en del från vänstersidan har ifrågasatt detta och tyckt att va? Mm. Vad är det som händer? Nej, alltså det här är mycket farligt. Och fåglarna säger ju att ja, det här är ju ett politiskt svar. Det är ju en liten gjuta olja på vågorna. Nej, men Turkiet, nu ska ni inte bli arga på oss. Släpp nu in oss i NATO. Men det är icke desto mindre livsfarligt. För det första är det så som vi har berättat om så många gånger, att om Bamse-metoden fungerar inte. Det finns människor som aldrig blir snälla, hur snälla man än är mot dem. Framförallt inte i Mellanöstern, Ingrid, fungerar ju Bamse-metoden extremt dåligt, där det är den starkes rätt som har gällt i tusentals år. Precis. Och därför så när statsministern då går ut och i princip ber om ursäkt, även om han inte skriver ordet ursäkt, men han har stor sympati och förstår att de känner sig kränkta. Det är en direkt uppmaning till muslimerna att öka farten här, att komma med ännu större krav, dels Erdogan, men också de som bor här blir alltså stärkta. Och jag är livrädd för att det här fjäskandet kommer att sluta med att vi till sist, att det blir förbjudet att bränna, då får man väl säga då, alla heliga böcker. Och då är vi då... Ja, och det kommer inte att sluta där. Nej, och så blir det förbjudet att överhuvudtaget kritisera islam eller alla andra religioner. Redan, Ingrid, det vet du, ett antal muslimska länder som har verkat för det i FN, internationella blasfemilagar. Ja. Alltså. Ja, visst. Men innan vi pratar lite grann om vad våra turkiska, utmärkta turkiska kontakter som vi faktiskt har, och de har att säga om detta, för det utbröt ju protester i Ankara, i Istanbul, brändes den svensk flagga, svenska konsulatet i Istanbul gjorde bort sig, har du skrivit, och uttrycka det. Expressen har pratat med den här konsulatspersonen som då satte upp en lapp i fönstret: vi delar inte den bokbrännande idiotens åsikter, på engelska. Och den här personen säger till Expressen att jag står för min lapp och menar på att den var så rädd. Så och satt in och skakade, för det var tydligen några som for omkring utanför konsulatet. Så att, det kan livligt föreställa mig. Och vi ska berätta vad våra deep throats i Turkiet har att säga om de här protesterna, vad de beror på, vem det är som driver dem och sådär. Men jag tänkte att vi skulle kolla på ett superkort klipp bara just om de turkiska reaktionerna. Och vi tyckte båda att det var turkar som skulle bestämma hur man lever i Sverige. Ja, bismillah, Allahu Ekber! Ja, bismillah, Allahu Ekber! İsveç'te bu meczup daha önce de dinimiz İslam'a ve kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e hakaret etmiştir. Bu tür eylemlerde bulunmuştur. Bu ırkçı aynı zamanda nefret suçu kapsayan bir eylemdir. Eller görürsün. İsveç basılsın.
såg ni lite hur de brände svenska flaggan och var ute och demonstrerade, och att utrikesministern påstod att det här var en, det var rasism och det var hatbrott. Och det är så roligt, förlåt Inga, men det är så himla roligt att försöker turkarna nu på något sätt låtsas att Turkiet skulle vara en bastion för mänskliga rättigheter och liksom du vet, har de någonting, vadå har hatbrott, alltså jag orkar inte ens ta in det. Nej, men då är det så här att vi kollade med lite turkiska kontakter vi har, och då de började med att säga så här, det är ju så här alltså, att alla muslimska länder, också Turkiet, ser det som en förolämpning när någon bränner Koranen. Och det spelar ingen roll om det är lagligt i landet där det utförs, för att vi menar ju då att, ja men vänta nu här, det är ju lagligt här, hur kan ni tro att er kultur, att ni tycker att det här är så viktigt, att det ska få hindra oss från att göra någonting? Ja, men det är så det är. Och så här är det ju, sa kontakterna, att Europa styrs av lagar. Men det gör inte Mellanöstern. Mellanöstern styrs av känslomässig propaganda. Och det är ju just det som Erdogan använder nu för att skapa uppmärksamhet och för att kunna vinna valet som har utlyst och ska hållas i maj. Så Erdogan använder detta som ett sätt att liksom bli mer populär, därför att han som alla andra muslimska ledare vet att det finns någonting som kan göra man får folk med sig. Så det så här, titta, de har bränt en gran, vilka svin! Han stod för vår religion. Källorna var ju också väldigt tydliga med det, att det råder väldigt bistra ekonomiska tider i Turkiet. Som många andra länder så har de problem med energiförsörjning och ekonomin i största allmänhet. Så därför är det väldigt viktigt för Erdogan nu att leda bort uppmärksamheten från det. Ja, ja. Mm. Och vi fick också veta att den här, bland annat den gruppen som brände den svenska flaggan, är en gren av Erdogans regeringsparti. En annan intressant grej som våra turkiska källor upplyste oss om, det är ju då att vad vi förstår så har bland annat Bilal Erdogan, Erdogans son, han har en, det här är väldigt intressant information, han har två söner i övre tonåren, åtminstone en av dem har medverkat i såna här protestmarscher. Mm. Med takbir, det här är ju Google Translate, så det är, med takbir är ju det här muslimska, ska man säga, stridsropet. Mm. Det är ju det de brukar skrika innan man skriker Allah Akbar. Mm. Så att det finns en klar och tydlig koppling mellan familjen Erdogan och de här protesterna. Mm. En klar och öppen koppling, och det är till och med turkiska tidningar som har rapporterat om detta, att den här sonsonen har gått i protester. Och även då företrädare för Bilal Erdogans stiftelse, Turkish Youth Foundation, som vi googlade lite på, och intressant nog kom fram till att det hade pappa, alltså farfar då, Erdogan, bestämt att den här stiftelsen är skattebefriad och sådär, och det har varit rätt mycket korruptionsanklagelser och skumraskaffärer kring den här stiftelsen. Så både representanter för stiftelsen, sonsonen och andra kopplade till familjen Erdogan har öppet deltagit i demonstrationer kring detta. Ja, och för övrigt sa ju våra turkiska fåglar, ska vi kanske kalla dem för, för övrigt så har medierna knappt uppmärksammat detta, därför att allting handlar om den fruktansvärda inflationen, folks dåliga ekonomi och allt det här. Så att det har inte varit, det är ingen stor grej i Turkiet. Det blir då en jättestor grej i Sverige, vilket får statsministern att bajsa på sig, ursäkta mitt grova språk, men så att det är så dumt och farligt. Men då får vi ju avsluta det här blocket med det enda lilla vita pillret hittills. Nämligen att, som vi sa i början av programmet, så kom ju Jimmie Åkesson med ett uttalande precis innan du och jag började spela in idag. Och vad skriver Jimmie på Facebook då, Ingrid?
Jo, han skriver så här, som de flesta säkert har förstått så är det här utspelet från regeringen mycket, mycket bekymrande i mina ögon. Regeringen bör i varje läge otvetydigt stå upp för vår svenska yttrandefrihet. Jag förstår att syftet är att gjuta olja på vågorna avseende relationen till Turkiet i ett för Sverige kritiskt skede. Men det finns en gräns för hur en regering bör uttrycka sig, inte minst eftersom Sverige har ett inhemskt islamisthot som inte kan underskattas. Jag menar Turkiet och Erdogan och Sido, att det är en oerhört farlig väg att gå att börja förstå och tycka synd om de krafter i Sverige som med hänvisning till religiösa dogmer vill avskaffa vår yttrandefrihet. Jag kommer att ta upp detta med statsministern och meddela hur jag och Sverigedemokraterna ser på den här typen av undfallenhet gentemot islamistiska krafter i och utanför Sverige. Sverigedemokraterna kommer aldrig att bidra till att kompromissa om grundstenarna i vår svenska demokrati för att människor som valt att flytta hit känner sig kränkta. Mycket bra, Jimmy! Halleluja, ett ord i rättan tid. Och med detta utmärkta inlägg i debatten av herr Åkesson så tycker jag att vi börjar sy ihop vår måndagssäck, Ingrid. Om ja. Man gillar det man säger och hör här idag, då tycker vi att ni ska göra vadå? Jo, då ska ni, om ni tittar på YouTube så ska ni tumma upp, och har ni inte redan börjat prenumerera på kanalen så blir vi mycket glada om ni gör det. Och så skriva kommentarer och dela programmet med vänner och bekanta och runt om på olika sociala medier. Och om ni sen dessutom vill hjälpa oss att fortsätta med vårt Sverige redan opinionsbildande arbete så kan ni gå in på ingridomaria.se och där hittar ni swishnummer, bankgironummer, donorboxen och medialink-knappen. Vad är det? Vi överlever endast på ert andliga och fysiska stöd. Eller hur man nu ska uttrycka det. Ja, om Gud vill så ses och hörs vi väl igen på torsdag då, Ingrid. Det ska vi göra. Ta hand om er fram till dess och Gud välsigne er. Gud välsigne er.